Men när det släppte, då sa min pappa att det hade gått 15 minuter. Då gick det bara. Vi gjorde så istället. Oh, right. Oh. Oh.
Var det jobbigt? Var det fina på? Vad är det mamma? Mamma ska hem! Det är även bra. Har du varit i Tyskland? Ner dem liksom, rulla på dem och
är ju så att han ska ha dem på hej nu då. Thank you.
Vill du kunna äta?